allihopa och välkomna till en ny video. Idag så ska ni få vara med om någonting väldigt skojigt, om nu de tycker att det är okej såklart. Så vet jag inte. Men idag är det väldigt mycket snickar här och grejer på gården. Och då tänkte jag att jag skulle bidra med det jag kan. Typ ingenting i och för sig när det kommer till snickargrej. Men jag tänker att jag kanske kan... Nu har jag riktigt såna snygga 70-80-tals läppar också. Jag har fått sån sjuk nare. Men jag tänkte att jag skulle bidra med att kunna hjälpa till på bygget idag. Så idag så kommer det vara en video där Jennifer testar på att vara snickare. Nej, skämt åsido, det ska jag nog inte göra. Men jag tänkte att jag kunde hjälpa till så gott som jag kan. För idag är det sån bra snickardag. För idag är det sol. Jag tänker inte testa på att snickare när det regnar och blåser och är tråkväder. Men jag tänker att jag ska erbjuda det jag kan hjälpa till med. Det förmodligen blir det väl att jag får gå runt och städa. Men någon måste ju göra det också. Åh, jävlar. De skrattade lite när jag sa att jag kan hjälpa till. Jag vet inte om det var för att jag inte kan göra någonting eller för att de insåg att de hade någon de kan köra med. Men vi får se. Han har tagit fast. Ha? Så här då har de murat. Snyggt och fint, rakt. Aldrig varit så här fint. Hur många mer lager ska upp? Hur många mer lager ska upp? Två skift. Det kallas alltså skift. Nej. Kan man mura i alla väder? Ja, men då måste man ha tillsatsmedel i bruket. Om det är kallt. Som idag. Idag är det 3 minus, så då behöver man ha något tillsatsmedel då. Och så de där två. Jag vet inte för att jävla kallt, men... Nej, men det blir ju aldrig riktigt så kallt på västkusten. Förutom förra året, när vi bodde i lastbilen, då var det minus 21. Okej, så det ska vi nog hitta på idag då. Och jag har ju fått uppdrag då att bära de här Nej, det kommer jag inte klara, de är för tunga. Men jag får bli städerska, tänker jag. Det är ju någon som måste ta det jobbet med. Ona! Hej! Kolla. Vad är det ut? Det går bra. Väldigt fin kläder idag. Först ska jag faktiskt gå upp och flytta på hästarna. De ska få gå från vinterhagen till sommarhagen. De står faktiskt bara och myser sig. Så, nu ska vi gå upp och flytta på hästarna. Sen ska jag och Robin åka och köpa... Vad har man i Sodrän till då? Källargrundmuren. Källargrundmuren. Isolerar och dränning. Japp, det kan man ju höra att det låter som det. Och sen så skulle vi köpa... svart grej med pluppar på. Ja, men det har vi. Jaha, men skulle vi inte köpa det? Nej, det är fint. Det var han liksom att du kunde hänga ut. Ja, upp, men det är jättesvårt att göra det själv. Ja, så satt han på det. Jag tar framför att skoja med dig. Visste att det skulle bli så, men jag tänker ändå att... Den är typ 2 meter hög, så att den är så svår att baxa runt. Ja. Nej, men så att varför jag gör just det här idag när det är strålande sol och fint väder är att jag kan ändå säga när huset är klart känner att jag ändå hjälpte till de fina dagarna. Men idag är det väldigt, väldigt fint. Idag kommer det nog bli väldigt, väldigt fint. Därför tycker jag att hästarna kan komma ner och gå i den fina hagen så de inte ställer för den tråkiga hagen. De står verkligen bara och surar. Hästarna! Att jag anser att ska man kunna säga att man har varit med och hjälpt till, ska man vara med lite i varje moment. Ja, men det gör jag ju nu. Jag är med lite nu. Så tänker jag att nästa gång det är fint väder så kan jag vara med då. Ja. Det är bra idé. Det är tråkigt när det fina väder kommer komma. Ja. Då kommer ju förmodligen ha hus tak på. Ja, då är man inomhus, men vi kommer ju ändå göra utomhus också. Nästa gång tvärs omvänt. Ja. Hästarna, ska ni komma och gå ut i Stora Hagen? Va? Ska ni gå i Stora Hagen? Kom! Dolly bara aldrig i livet. Jag vet inte om ni ser det, men Dolly står kvar där uppe. Hon var så dum och inte vill bli fångad. Nu står de andra hästarna. Woohoo! Här, vad roligt och mysigt med sina kompisar. Då kan hon stå där uppe och sura. Tjoho! Var det skojigt, Sandy? Den här hagen är fantastisk faktiskt, jättebra. Skojigt! Oj, oj, oj!
okej, nu är det synd att jag har något som går och filma med. Men jag håller just nu på att bär de här murstenarna. Och det jag försökte fundera på vad de gjorde av. Jag tror ändå att han har en poäng där, att han kan säga att det var frigolit doppade i betong. Albin, vad är de gjorda av de här? Är det värt att googla liksom? Jo, lekakulor. Lekakulor. Jag ska googla upp det, så ska vi ta reda på vad det innehåller. Ja, jag ska fortsätta bara. Okej, nu fick jag jobbet att åka och köpa fika. Det känns ändå som att det är typ den viktigaste grejen när man jobbar. Frågan är, vad fikar man när man är snickare? Jag är färdig på tempo och ska åka tillbaka till grabbarna. Jag köpte bara kanelbullar och hallongrotter och säkert jag gör lite kaffe och sen har vi Pepsi Max. Så blir det jättebra. Jag kände själv nu att jag blev väldigt, väldigt hungrig, så jag handlade faktiskt också en liten lunch till mig som jag tänkte att jag behöver sätta mig, för jag fick lite jobb. Mitt vanliga jobb, jag jobbar ju samtidigt, men jag skulle göra till lite idag. Men nu fick jag massa så här, shit, jag ligger efter med en sak som jag skulle gjort för länge sedan. Så det måste jag göra nu. Men jag tänker att jag ska göra den i alla fall snart. Och hoppas att det blir bra. Men vi ses hemma och fantastiskt, fantastiskt väder idag. Och lite kul att köra skåpbil, tycker jag. Det är 1,5 plus grad ute. I morse när jag gick upp så var det typ 3,5 minus. Så det blir bättre och bättre. Men idag är jag verkligen dröm. Men så ska det börja blåsa imorgon och det känns så trist. Det är väldigt skönt när det är så som det är nu. Kaninerna har det ju verkligen mycket hö. Jag ska ta och tömma ur dem. Men det är torrt och fint och de har ändå lite grejer med. Sen har de sina toaletter där. Åh, så gott! Samkissar och bajsar ni två? Ja. Sötisar. Och sen bor de inne i huset. Åh. Gullisar. Tvättar ni varandra? Jag orkar inte vara söta ni. Det är mockat hagen. Klockan är lite efter 12. Vi har mockat hagen. Sitt hos kaninerna. Nu ska jag fylla på vatten till hästarna, för de har druckit upp typ allting som jag fyller på i morse. Och sen så ska jag fortsätta att snickra. Stanna där! Det är lite som fritzelkällaren ändå. Fritzel? Fritzel. Iva hem. Bra idé. Ja. Eller hur? Jag har då burit upp 4. De andra har burit upp resten. Så, nu är Helena från skolan. Jag håller på att göra min matteläxa här. Jag kan ju inte alfabetet ett dugg. Så jag satt ju så här då. A, B, C, D, E, F, G. Bra. Åh, vad snygg jag var idag. Jag kan inte säga att jag är ditt barn. Nej, och jag är Mandy, hon bor. Vad, what the? Nej, nu är jag väldigt färdigjobbad för idag. Sjukt trött. Åh, shit, vad coolt och väldigt geggig. Och...
Idag så har Chloe varit hos skolsyster. Hon var 1,22 lång. 1,22 lång. Jag är 1,44. 1,45 på ett år har jag växt lite. Nej, men hon var 1,22 lång och vägde 23,2. Jag väger 28. Jag vet inte vad du väger. Nej, jag tror du väger 30 någonting. Nej. Men nu så är Robin och hej Chloe och åker och handlar. Vi ska äta falukorv och potatismos. Det är så gott! Men det är bra mat, snabb mat. Och jag och Hailey ska snart gå upp till stallet och ta in hästarna. När fluga flyger slår ringarna fram och tillbaka. Ja, och sen så ska Hailey på gymnastik. Så idag blir det ingen ridning utan jag ska longera idag, tänkte jag. I det här fina vädret. Men först ska de få komma in, tugga lite på höet och sen ska jag gå ut och longera dem. Okej, då är det 50. Hästarna! Kan ni komma in? Kan ni komma in nu? Kan ni komma in nu? Åh, det är så gott väder. Åh, det är så gott. Du, hon måste få värma upp lite också. Jag har fått av skor, men jag ska sänka ner också. Ja. Vad fin hon är. Ja. Får du hjälpa mig sen att ta in hindren så vi kan harva? Ja. Oj, första gången hon springer. Nej. Oj, hon hoppar nästan. Ja. Hej, Pinglan, vad fin du är. Kolla här, vill ni se hennes trix? Ja. Oh. Det är farligt. Oh. Släpp inte. Nej. Men vart vill du vara longera? Jag kan vara där nere. Då håller jag mig på hindren och så. Bra. Duktig. Nu har jag hoppat lite med himlan. Och jag ser inte min jacka här. Och kameran. Och så ska vi... Allt det här hoppade pinglan idag. Det är jättehörda hinder tycker jag. Som jag också kan hoppa. Mm. Så nu snart ska jag på gymnastik. Och ja, ni kommer ju tyvärr inte få hänga med mig på gymnastiken. För man får inte filma andra. Om de inte vill bli filmade såklart. Men ja. Så nu ska vi fixa ordning det sista med hästarna. Och sen ska vi gå till gympan. Let's dra. Här. Let's dra. Oj, nu har jag bara 19% kvar. Nu ska vi till gymnastiken, som jag sa. Nu ska vi äta middag och sen gympa. Sen ska vi göra en ny vlogg på din kanal, eller ska vi kolla varför det blev så tokigt sist gång? Just det, det blev så helt... Med ljuset. Ja, men det blev så... Alltså, ingenting. Jag fattar ingenting. Nej, inte jag heller. Jag fattar ingenting. Jag går härifrån. Så. Jennifer jobbar som en snickare. Dagen är slut för idag. Ja, jag har väl kanske lärt mig lite. Det som jag vet när man jobbar som snickare är att det är väldigt, väldigt slitsamt för kroppen. Och jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att man tränar sin kropp väl. Äter väl och tränar väl så att man inte får förslitningsskador. För det tror jag kan vara ganska vanligt inom just det här yrket. Jag vill visa er, men Kingsland har precis släppt nya schabrak. Och de är så jävla snygga. Jag tänker att vi ska ha dem i helgen när vi tävlar. Jag tror att Dolly får ha det här blåa. Och så får Sandy ha det silveriga. Tror jag. De är skitläckra verkligen. Riktigt, riktigt snygga. Väldigt, väldigt kul. Men nu är det dags att sova och kameran håller på att dö när som helst. Så jag måste ladda den. Men tack för att ni tittade på den här vloggen. Tumma gärna upp den och kom med förslag. Om det är några andra yrken ni vill att jag ska testa på. Så ska jag se om jag kan lösa det. Men tills dess, ha det så bra. Och var rädda om er. Puss.